Problemet är att vi har plast som är ett supermaterial på många sätt, men helt fel i sammanhang som engångsartiklar. Att det är så billigt att producera gör att det används på ett vårdslöst sätt. Potato plastic är ett alternativ till plast i engångsprodukter, gjort på vatten och potatissvinn som bryts ner om det hamnar i miljön på ungefär 2 månader. Jag tror att Göteborg Energi utsåg oss som vinnare för att de ser det som vi ser. Att vi har en lösning på ett väldigt stort problem som är känslomässigt engagerande för många människor. För mig är kreativitet att få tänka utan konsekvenstänk. Att bara fokusera på de positiva delarna av brainstorming för att få så öppet sinne som möjligt. Pengarna som vi har fått från Göteborg Energi använder vi till att utveckla produktionsmetoden så att det ska bli industriellt och att alla ska få ta del av våra produkter. Och vi utvecklar även materialet så att det ska bli så bra som möjligt, men ändå så dåligt som möjligt så att det fortfarande bryts ner i miljön om det hamnar där. Stipendiet har, förutom de finansiella möjligheterna, gett oss uppmärksamhet, och möjligheten att samarbeta med en aktör som Göteborg Energi har ju spårat oss i vår resa framåt. Det är viktigt att alla tar sitt ansvar, och det vill även vi göra på Potato Plastic och producera så att nästa generation kan ha det så bra som möjligt.